Ja, bara. Amanda sitter bredvid mig, men jag ska berätta en storytime om mitt marsvin Molly. Det är så här, Molly, hon har varit lite speciell för mig. Jag säger inte att de andra har varit det, men jag älskar de andra också. Men Molly, hon har jag haft typ hela mitt liv. Så då tänkte jag att vi kunde köra igång. Ja, men då kan vi köra igång den här videon. Och det första jag tänkte berätta, det är hur Mollys liv har varit typ. Det är att vi adopterade, tror jag, eller köpte dem. Jag är inte säker. Och sen så bara... Sen hade vi en till som heter Carmesita. Hon var också speciell, men inte som Molly. Men alltså, jag älskar alla, men de är inte lika speciella som Molly. Men de har ju levt med Molly. Alla mina marsvin har gjort det. Sen dog ju Carmesita. Och då skaffade vi två till. Då skaffade vi två till. Maja och Josefin hette de två. Och sen dog Maja, tyvärr. Så då var det bara Molly och Josefin kvar. Sen så dog Josefin också. Så då köpte vi två till, och det är de som jag äger nu. Men nu är det mer till Molly. Hur hon dog, det var att jag minns. Det var ganska länge sedan, jag tror ett år, kanske. Två år, jag vet inte. Men det var att jag gick på fritids då. Det var en helt vanlig skoldag i Sverige. För mig, eller inte skola, men jag gick på fritids. Så det är därför. Så jag lekte med min kompis i ett rum där dörren var stängd. Och sen gömde jag mig typ under bordet som var den fyllt över. Sen bara kommer min syster och öppnar dörren så här fort och bara, vart är Olivia? Och då så här sticker jag ut mitt huvud under duken, tror jag. Ja. Och sen så, vet jag nu igen. Ja, sen så sa hon, Olivia kom, du måste hem. Och sen sa jag, varför? Och sen viskade hon till mitt öra att det är något som har hänt med Molly. Och då fick jag verkligen panik. Så vi prickade av oss. Min syster trodde inte att jag hade cykeln, så jag var tvungen att cykla helt ensam hem. Kul. Ja, men då så när jag kom hem, då berättade Amanda för, inte Amanda, min syster. Det var min syster. Ja, men då berättade min syster att Molly blev typ förlamad i bakbenen. Hon var 8 då. Och 8 är ganska gammalt för ett marsvin. Jag vet inte hur gammalt. Men ganska gammalt. Ja, och sen så... Då blev vi oroliga. Då blev vi ganska oroliga över henne. Alltså, hon kunde knappt gå. Framtastarna, det var enda hon kunde stå på. Jag vet inte om man ska berätta, men... Hennes baktassar, man kunde inte använda dem. Det är som en människa som är i rullstol typ. De kan inte gå. Eller vissa kan inte gå. Och så var det med marsvin. Men tyvärr kunde vi inte rädda henne. Så min syster ringde min mamma. Och sen så åkte vi till veterinären. Och förut när vi var där, då hade de berättat att hon hade cancer. Så det är ju säkert att hon var dött av cancer, eller att hon var tvungen att avlivas av cancer. Ja, men när vi kom dit, då var vi tvungna att vänta. Sen till slut så kunde vi, sen var det vår tur. Det kliar så mycket i nacken. Ja, men då var vi tvungen att, ja, då gick vi in och då berättade vi om det. Så då var vi tvungna att avliva henne. Och de som inte vet vad avliva är, det är att man, ja, att djuret... Att man måste inte, men att man hellre inte vill låta dem lida än att... Ja, så då än att, ja, då var de tvungna att dö. För vi vill inte ha ett skadat djur hos oss. Alltså, det är för man ska inte vara taskig mot djur. Det är som en hund, om den har inte blivit ben, men har blivit blind och jättegammal och allt sånt. Då... Och den har blivit så förlamad i bakbenen. Alltså, och den mår inte bra. Eller som ett marsvin, som det här händer. Då ska man alltid göra det som är bäst. Även fast man själv blir ledsen. Så ska man alltid låta djuret för det bästa. Ja, och sen så dog hon där typ.
Så vi begrav, jag vet inte sagt vart vi begravde henne. Det var tufft i natt, det var en tuff natt. För, alltså fortfarande idag, så har jag klipp i magen. För jag vet att Molly är död och, alltså mitt liv känns inte som att det är på riktigt då. När Molly, alltså det känns som det är typ bara en hemsk mardröm eller bara en lek. Men tyvärr så är det på riktigt. Vad rycker min röst? Ja, men tyvärr så är det på riktigt. Ja, då var jag fallet Molly dog. Mina andra tre marsvin kan jag berätta om. Hur Carmesita dog, det är ju den här som var Mollys bästa vän. Hon minns jag inte så mycket hur hon dog. Jag tror det var cancer. Jag är inte säker. De andra två vet jag, men inte av Josefin. Eller för att säga, av Carmesita. Jag vet inte vilket. Men då kan vi hoppa över till Maja. Det är den andra som dog. Hon var en virvel. Och om ni inte vet vad virvel är för något. Det är en ras. Man har sina tre olika raser. En korthårig, en långhårig och en virvel. Korthåriga, det är de som har, de har päls men inte så mycket. Långhåriga, de har så här jättelångt hår. Eller de kan ha olika, jag vet inte. Och virvlar, de har så här typ olika grejer i päls. Eller inte olika grejer men typ små, inte bucklor, men det är som att man har flätat hår som det här. Att det är som att det har blivit något. Eller inte blivit. Lockigt. Ja, lockigt kan man säga. Men det är inte just lockigt, det är typ något annat. Tackar man att det är lockigt. Och då så minns jag. Jag trodde att hon hade en tand som blev inflammerat. Och en grej ni borde veta. Marsvinens tänder sitter ihop med hela... med hela benen. Alla ben. Hela ben. Bra, sorry. Nej, men alla ben. Och sen så... Om man drar ut handen, då drar man typ ut hela skelettet. Och det är inte bra. Så det var därför vi var tvungna att avliva henne. Nu rör vi till Josefin. Det är mitt... Typ sista... Det är inte sista, men... Det är ett av mitt marsvin som dog. Sen så ska fyra de andra två. Och sen dog Molly. Så vi kan säga att hon var näst. Näst första. Näst sista. Jag vet inte. Och då så var det att hon dog av... Jag vet inte, hon var typ sjuk. Så, eller inte sjuk, men hon hade något som hon blev jättekladdig där bak. Om rumpan och så. Och sen blev hennes nos typ en annan färg. Det var jättekonstigt. De blev typ grönbruna. Det var inte, det tyckte jag inte så mycket om av färgen. Och det var ganska, inte äckligt men obehagligt. Inte obehagligt heller, men det var inte svårt att kolla på. Men jag vet inte vad jag ska säga, men det var inte så kul att kolla på det. Så då var vi tvungna att tvätta och sånt där, men det funkar inte. Så då åkte min mamma in till, alltså vi på Torsson då också var det, så då var hon tvungen att åka till Mariehamn för att hitta en veterinär. Och då så var vi tvungna att avliva henne. Jag vet inte vad, men jag tror det var typ diarré, inte diarré men något annat. Och ja, något annat, jag vet inte vad. Och sen så, ja... Och sen så dog hon där, så vi var tvungen, så, men då hade min mamma, hon hade ju sin mamma också, så min mormor. Då åkte hon hem till min mormor och begravde henne där. För min mamma hade haft en katt och ett marsvin. Och alltså katten åt inte marsvin, jag vet inte hur den dog. Jag fanns inte då. Så då var, då så fick hon begrava dem bredvid. Så det är, alltså, det är hemskt att se när djur dör. De som har döda djur, jag vet att det är jobbigt att gå vidare, men man måste alltid kunna göra det. Oavsett vad som har hänt. Ja, nu har det bara gått 9 minuter, så 1 minut till, men ska vi fortsätta 1 minut eller? För jag är helt klar nu med alla mina döda marsvin. Det blir så konstigt. Ja, jag kan berätta om mina fiskar. Ja. Men jag har haft fiskar när jag var liten. Det borde ni ha fattat i förra videon. Eller jag vet inte. Men jag har haft... Vadå?
Ja, vi har inte laddat upp den än. Eller så har vi det, jag vet inte. Nej, det har vi inte. Ja, men i framtiden, hallå. Mm. Men då så har vi haft fiskar. Man såg så här små bebisar, det var jättegulligt. Men man såg yngel. Man ska vara noga, Amanda. Ja. En yngel har vi sett, eller såg man. Och sen så såg man också då döda fiskar. Det var inte så kul att kolla på. Nej, det är jätteäckligt. Så här, nej, ja, alltså, det är som en fisk ligger på sidan och sen är helt livlös och ligger på botten såklart. Mm. Och vi hade så här fina orangea fiskar. Och jag skärbärare. Jag tror det. Med de akvarium var ganska stort. Nu kan jag inte se, men jag kan visa vad man andade typ hit. Så här stort var det. På bredden alltså. Ni kommer inte att kunna se. Okej, nu kommer det gå typ 11 minuter. Men vi var tvungna att sälja dem för vi hade inte tid med dem. Då hade vi skaffat marsvinor också, men vi hade inte tid med dem. Så då var vi tvungna att sälja dem. Men, ja. Okej då. Jag hoppas att den här videon har varit till hjälp till dem som inte har kunnat gå vidare när sitt djur har dött eller något sånt. Men glöm inte att prenumerera, likea videon och ja. Klicka på den lilla ringklockan. Så får vi ses i nästa video. Bye bye!